Då tänker ni, vad är Margareta ute och gör nu? Jo, Margareta är ute på tur och ni ska få följa med. Jag har precis landat i Stockholm, jag är just nu på kontoret på We Are Era som är mitt YouTube-nätverk. Och jag står och väntar på hissen nu. Och jag ska ikväll, nu är jag i Stockholm för 36 timmar, ikväll ska jag på Nyx Halloweenfest och jag tänkte att ni skulle få följa med. Men nu ska jag upp och ha ett möte snabbt med min agent Matilda, som ni säkert har sett förut på mina kanaler. Och vi ska ha ett litet möte. Och nu ska jag helt enkelt åka upp dit. De har bytt lokaler nyligen, så att jag hittar inte så bra. Men det ska nog lösa sig. Vilket nummer ska jag till? Plan 2, va? Ja, jag frågade damerna. Är det okej att ni är med eller är det obehagligt? Alla bara... Det är bra att vi jobbar på ett YouTube-nätverk ändå. Och alla bara, kameran kommer fram. Den bara... Vi sitter här. Matilda, har ni träffat förr? Hallå, hallå. Matilda har fått sin nya dator som vi har pratat om det på kanalen än, men det kommer vi prata om. Och sen har vi ju då damerna som jobbar på Vera. De sitter och jobbar förstås. Och här är då kontoret. Alltså, ni flyttade in i... När är det juli? Ja, juli. Så jag har bara varit här två svängar. Korta svängar. Sen de flyttade till det här kontoret. Ja, men det är fint. Så är det med det. Börjar komma i ordning lite här. Det har ju varit lite... Ja. Tagit lite tid, men det gör det alltid med inredning. Ja, så är det. Så nu ska vi ha lite möten, jag och Matilda. Nu har vi haft möte med Mockberg faktiskt. Det var kul. Fick du något fint, Matilda? Ja, ett jättefint halsband. Ja. Inte det jag har på mig. Du fick armband. Ja, så fint. Så det var roligt, så vi ska ju förhoppningsvis jobba lite med Mockberg sen. Ja, det hoppas vi. Det blir skoj. Ja. Nu ska jag stå här och störa dem lite innan jag ska gå härifrån. Vid klockan 14 sen så ska jag... träffa Nyx-gänget för första svängen, men jag ska hinna äta innan dess också. Här går jag på stan och härjar och vi ska sova på Haymarket idag. Nu ska vi se här. Det är alltså det stora Scandic-hotellet på Hötorget, Haymarket, ni förstår. Och det ska bli jättekul. Det var som vanligt alltid jätteroligt på We Are Era, men jag ska bara säga någonting nu för det är så kul för jag tror inte jag pratat om det någonting. På kanalen än. Och det är ju att Matilda, som är min agent och som tidigare har varit anställd på We Are Era, kommer från och med början av november att jobba för mig heltid. Med andra ord, de kommer att jobba för mitt aktiebolag och så på heltid istället för att vara på We Are Era. Min YouTube-kanal kommer fortfarande vara kopplad till We Are Era. Vi kommer absolut fortsätta jobba med dem. Men Matilda kommer jobba för mig. Eller snarare, som vi brukar säga, tillsammans med mig. Och jag är så himla taggad på det. Så ni kommer att få se mycket, mycket mer utav Matilda. Vilket jag tycker är väldigt kul. Nu ska jag gå in på Haymarket. Eventuellt bara lämna min väska. För jag vet inte om de andra är här än. För det är en timme tills vi ska ses allihopa. Och jag ska försöka få i mig lite mat. Jag är i hissen. Det var klart mitt rum. Så båda gott. Jag är på våning 5. Så nu ska jag se här om jag kan hitta. Var det här verkligen rätt? Jo, men längst bort. Sadsman. Vet du vad, jag tror faktiskt att vi har bott... Alltså vi bodde på Haymarket en gång när vi skulle på DC Beauty Awards för jättemånga år sedan. Då tror jag att vi bodde på den här våningen faktiskt. Eller så ser alla våningar likadana ut. Det är inte helt omöjligt det heller. Okej, här bor jag då 546. Ooh! So fancy! Kolla! Så mysigt! Här är mitt rum. Här är mitt badrum. Jättegulligt. Får jag någon lys eller? Nej. Ja, jag måste nog sätta i elen, men här är i alla fall rummet. Jättefint! Alltså, jättestort och bra rum. Alltså jag har inte pratat så mycket om min Halloween-kostym och så ikväll, men jag har en frisör faktiskt. För att jag kommer inte dra ut håret, jag ska visa sen. Så jag har faktiskt en frisör som kommer hit. Och jag var orolig också att... jag var orolig att jag inte skulle få plats på rummet. Förstår ni? But I'm excited about it! Nu har jag typ bara 50 minuter på mig, innan 40 minuter på mig, innan vi ska träffas igen.
Sen ska jag bara plocka upp lite, jag går på toa. Och sen så ska vi träffa alla på våning 2. Okej, jag gick in och satte mig på saluhallen här. Och det här är så mycket minnen för mig. Det ser väldigt annorlunda ut idag. Men jag är uppvuxen här typ, tänkte säga. Varje gång vi har varit i Stockholm hela min uppväxt, vilket har varit mycket, så har vi alltid ätit här. För vi är en familj full av människor som inte gillar samma saker. Och här har det alltid funnits något för alla. Mm. Jag tog lite asiatiskt här på Asian Tapas Pong. Det är väldigt gott. Nu ska jag äta lite snabbt innan... innan jag måste springa tillbaka till A-market. Jag står här uppe nu och kollar vilka damer jag har hittat. Yay! Jag har utlovat mina följare idag. Alkoholpåverkade influencers ikväll. Åh oh, nej, men det var sist jag var med i det. Det är enda gången jag varit med i det. Släng dig ut benet och liksom. Ja. Och jag gjorde någon park. Ja, men det gjorde vi körde parkour allihopa förra gången. Jag bara säger att det är ny lägsta nivå för parkour. Alltså vi gick över ett staket. Ja, så det här, jag tänker att jag har två stadiga kandidater till alkoholpåverkade. Jag vet inte hur mycket jag kommer kunna dricka. För what did you do? Nej, nej, för att med mitt smink. För att du har munnen kommer att vara som igen. Ja. Men gud, vad ska hon göra? Nej, men förra året hade du typ då som kunde jag ett helt skuld här. Jag tänker inte stå bredvid henne. Man försökte trockla in och syr i en tonelsmink. Okej, vänta. Kan vi visa min här? Åh, jävlar! Jämfört med damn, kan vi bara säga alltså, har jag alltid någonting i tänderna. Jag på min egen, alltså det spelar liksom ingen roll varje gång jag filmar ett samarbete så typ så här, så kollar jag på dem efter och det är bara nej. Alltså då har man, och nu står jag här igen och har en grön liksom sjögräs. Jag såg inte det. Nej, men man har jag sett. Okej. Okay. Vad bra. Zooma in. Vad får man se då? Det är mitt trademark. Gillar du mitt snygga brännmärke här då? Locktångsbrännmärket. Oh, locktångs. Oj, jag bara. Locktångs. Mycket bra. Mycket bra. Vi fick en liten genomgång och en liten sneak peek på en nyhet. Och jag visar den för er innan jag är säker på om jag får det. Men det här är NYX nya Duck Plump. Och jag svär, jag trodde det stod Dick Plump på presentationen. Men det är alltså Anka. Och det var jätteplumpande. Jag testade NYX, jag tänker inte göra det igen. På mig gjorde det hella ont på läpparna. Du vågar inte testa det. Nej, jag bara stod såhär som en creep. Ja. Jag bara... Kul att se att ni har jobbat. Ja. Nej, men i alla fall den plumpade satan. Men spännande tycker jag. Roligt lansering. De är också väldigt fina. Kul grej av NYX att dela med sig av. Annars har vi fått titta, ni vet, på nyheterna. Ni vet ju redan att jag har testat de här. Vad tycker du om pinnen? Pinnen? Jo, men den såg jättetrevlig ut på din. Den här vågar jag testa. Men jag har ju då testat dem såklart. Och den är jättebra. Du bara. Den är faktiskt superbra. Tycker jag. Jag tycker NYX har dödat den med nyheterna. Det tycker jag. Dödat det? De har dödat det. Det är såhär dödstema. Side dead. Okej, nu ska vi se. Linda, Maria och de andra bodde, typ Elinor och de bodde en våning under mig. Men jag är på plats nummer 5. Jag vet, eller på våning nummer 5. Och jag vet att Antti också var. Oj, nu håller jag på att gå in en kant. Också var på den här våningen. Men hur som helst, nu ska jag gå och börja. Alltså planen är att jag ska börja göra mig i ordning helt enkelt. Jag ska ringa Matilda också och se hur det går för henne, men nu ska jag i alla fall hitta tillbaka till mitt rum. Jag var precis orolig nu när jag är tillbaka på rummet att jag inte hade någon lampa med mig att spela in min transition med, och jag bara shit, det kommer ju gå, det är ju mörkt ute snart, och så har jag fått den. Jag har också se, jag har fått en liten påse luring från NYX, perfekt till dagens sminkande. Nu ska jag försöka göra någon typ av plan och sen ska jag ringa Matilda. Och det kommer bli så bra. Jag står här och gör transitions för fulla muggar. Och Matilda är tillbaka! Och Matilda fick idag då, jag kommer leverans idag med en dator och en telefon. Wow! Så där är Matildas nya dator. Så snygg. Kolla vilken snygg färg. Håll upp den igen så vi ser färgen. Så snygg färg. Ja, men skitsnygg verkligen. Mm. Och så lätt. Hon fick som en sån liten MacBook Air. Och den nya iPhonen, ja. Jag beställde den till henne när jag beställde min nya telefon. Mm. Den är här. Den är där. Nu ska jag sälja mig och göra transitions i alla fall innan jag ska börja göra mig i ordning. Do you wanna play psycho killer? You wanna play psycho killer? Can I be the helpless victim? Okay, let's see. Okay, let's see, är hon säger. Mm. Okay. Do you wanna play psycho killer? Can I be the helpless victim? Okay, jag ska göra en till. Den sparar i alla fall. Do you wanna play psycho killer?
Can I be the helpless victim? Okay, let's see. Ja, den blev nog bra. Vänta. Can I be the helpless victim? Okay, let's see. Den blev bra. Ja, berätta igen. Vänta, min kamera. Berätta för kameran, Matilda. Det vore kul om du gjorde som att det var två olika personer. Att det var så här. Do you wanna be the... Ja, alltså, förstår, mm, förstår. Can I be the... Okej, okay, okej, okay, okej, okay. Jag är med, jag ska testa. I shall try. Can I... Nej. Do you wanna play psycho killer? Can I say the helpless victim? Okay, let's see. Ja, kanske. Nu har jag gett mig på att försöka limma upp mina ögonbryn, hörni. Och det har jag inte gjort sedan jag var på Halloweenfest i... Jag vet inte. 2009. Sist. Det tillhör inte direkt. Jag vet inte så många brudar jag har sminkat. Vill inte så ofta ha en upplimmade bryn, Matilda. Nej. Så. Ja. Men det har väl ändå varit lite svändigt nu? Ja, men kanske inte upplimmade med limstick. Nej, kanske inte riktigt då. Kanske inte riktigt, nej. Matilda sitter och... förstör min klänning. Det här är det roligaste jag har någonsin fått göra. Bara klippas under. Jag vill också säga att jag köpte en väldigt billig klänning för det här ändamålet. Jag är ledsen när jag tittar på second hand men hittar inget. Det där är negativt om man ska ha något specifikt som plus size. Mm. Inte så lätt att bara hitta någonting direkt. Alltså ursäkta men jag har inte så här mycket puder på mig sammanlagt på ett år, hörni. Det ser ut som, alltså nu har jag inte borstat bort överflödet ändå. Men jag ser så riktig. Oj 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 vad den här var kallt ljus på den här lampan. Men jag ser så riktig. Vad heter det? Jag ska se här. Kolla. Ja ja. Brynen är inte helt täckta men jag kan inte bättre. Det här är liksom inte min area of expertise. Men det kommer nog synas bra. Jag ska ändå måla ett annat bryn över. Så jag tror det kommer synas mindre. Det ser bra ut. Snart kommer frisören som jag har anställt för dagen. Hon kommer om en liten stund så vi ska gå ner. Eller jag ska inte gå någonstans. Matilda ska få gå och möta henne. Cause jag går inte ut så här från rummet och jag är klar. Jag börjar se galen ut. Här ser ni mina fina bryn. Och här har vi mina fantastiska frisörer som håller på att fixa mitt hår. Och de är full spänst. Matilda sitter borta i soffan och i sängen och jag vet inte vad hon gör. Jag ska börja spela musik så jag kommer in på internet. Ja, internet letar hon efter. Här ser ni i alla fall mina väldigt snygga liksom början på ögonbryn. Den här kontorn är inte heller att leka med. Det ser ut som att man är död redan. Det är ju meningen då i och för sig. Bara säga det att nu har min mat kommit. Vi tog lite grekiskt. Och kolla här, så här mycket långt har vi kommit. Jag ser ut som, jag vet inte vad. Jag ser ut som en väldigt cool pudelrockare. Med luggen och så här, här tycker jag. Det är en skön vibe. De sliter på damerna. Matilda sitter där borta i något hörn. Äter mat. Mm, vi valde grekiskt i alla fall så nu ska jag äta lite mat. Så att vi inte svälter. Går det bra där bak i burret? Ja, det blir så fint. Det blir så bra, ser du. Jag har också fått på mig fransar och lite. Kolla mitt hår, det ser så sjukt ut. Nu ska jag fortsätta sminka mig. Ni säger till om jag... Nej, men gud. Nej, lägg av, jag såg inte ens. Gud vad bra. Asså. Det ska bli så bra. Linda Maria kommit och kolla här. Matilda håller på kör in mig för fullt här. Och det här är alltså Mintu. Hon har... Jag kan ha i då tänderna. Ja kanske. Hon har i alla fall fått ett stabilt glas. Det lilla. Det lilla Mintu-glaset. Ja. Skål Linda Maria. Kör du hela? Jajamän. Ja men då gör jag också. Ja lycka till. Gullig gullig. Botten upp. Det där var nog ta med satan en tia. Men det gick inte att ta hela med tänderna. Okej. Okay. Jag tar det försiktigt. Du gjorde vårt bästa. Gud vad snygg du är. Samma, det är samma. Wow. Jag vill bara visa dem hela tiden för det är ju därför man pratar så jävla kort. Ja, visst. Mm. Mm. Nu ska vi se. Jag ska bara se vad det är jag ska säga. Jättebra.
Inte bara så jag kan säga. No, please don't tell me Mr. Ghostface. No, please don't kill me, Mr. Ghostface. Please don't kill me, Mr. Ghostface. Yes. You want to play psycho killer? Can I be the helpless victim? Okay, let's see. No, please don't kill me, Mr. Ghostface. I want to be in the sequel. Sorry, I just wanted to hear you scream. Get back here, I'm not done. Nu är jag färdig. Alltså mitt hår blev så bra, det är fan löjligt. Alltså, hon är igång här nu. I'm done, är jag cool? Skorna passar ju inte riktigt till, men det får vi bra. Nu ska vi dra, vi ska bara ta ett snabbt foto någonstans. Så går vi. Let's go. Nu är vi redo till bussen. Det regnar lite så vi ska nog gå på. Ska vi gå upp eller? Antar det. Ja, då gör vi det. Nu så, nu ska jag bara akta håret då. Hej! Nu ska vi se om jag kan komma upp här då. Hallå! Här finns det här, precis. Här sitter det massa babes i bussen. Linda Marie hade en liten diskussion. Jag var tvungen att sitta lite. Nej! Kolla den här. Vänta. Vi satt och diskuterade för att jag går i huvudet hela tiden. Är det bra eller? Ja, jättebra. Har du med? Ja, men jag har med mig några av mitt annat. Nej, men jag har så högt hår så jag kan inte sitta. Oh, sorry guys. Can't this. Det är en nackspärr innan vi är framme. Ja. Det går bra nu. Hello. Hello. Margareta består ju till 27% av frisyr. Det är 27% frisyr, säger Linda Marie. Ungefär. Fullständigt korrekt. Jag är tvungen att liksom sitta med huvudet ut i gången som ett arsel för att inte förstöra det här. Jag tycker ändå att berätta för kameran vad du gjorde, Linda Marie. Nej, den ena tanden skav. Jag tänkte att jag kör en. Det är lite som så här, ja, men en enarmad vampyr så att säga. Ja. Men det blir ju tjusig. Du är så gullig så. Gillar du alla bara, det regnar som att det inte är oktober i Sverige. Alla bara, nej! Hur kan det vara så? Ja, det är oklart. Här står det då ett gäng vampyrer kanske. Ett gäng Halloween-kostymer. So let's celebrate makeup and just for you being so absolutely fabulous. Nu är vi redo för partyt hemma. Är du redo, Sandra? Ja, Sandra, ja.
innehåll. Det var mitt, jag sa det Johanna, att mitt enda mål med dagen var att verkligen få med Sandra på mitt liv, för det så jävla trevligt. Ja, jag vill bara säga att Sandra är den största anledningen till varför jag startade en YouTube-kanal. Åh, oh, goals. Det är du och Linda Hallberg som bara, nu jävlar! Nu jävlar. Ja, jag är så glad över det. Oh, här är det någonting att ramla över. Det kunde man ju inte se. Att man ska få ramla hem. Men det är lugnt, jag har Johanna framför mig. Och då är det lunch. Det går bra, här kommer busschauffören i bakgrunden också. Mycket bra. Ska vi se om vi kommer hem. Åh. Oh. Här har vi Johanna. Hur känns det? Har du haft en bra dag? Ja, jättebra. För er som inte vet det, Johanna jobbar ju då på L'Oreal. Det är sån jävla party på den här bussen, men vi är inte jättemånga alltså. Johanna är här. Det är typ inga, alla bara, nej jag vill inte gå ur. Jag började anpinna mitt hår i bussen. Så det hänger lite som det gör. Jag ser ut som en crazy person, jag har börjat anpinna mitt hår. I bussen på vägen tillbaka till hotellet. Nu står vi här, Elinor står här, Kenny står där, mycket bra. Gillar du inte den riktiga viben? It should be like this. Yeah, but it's starting to unpin. Hur känner du? Som sagt, jag har typ 300 hårnålar i mitt hår och nu har jag tagit ut 90 på vägen hem. Hur känner du att det är ditt okay. Lim? Det är lite svårt att se åt att andas. Var du satt där? Är det som en prosthetic eller? Nej, det här är en silikonprosthetic med Prozaid. Men det är så fan. Men grejen är att min näsa rinner konstant. Are you okay? Så en halvtimme in så var det fuck. Men min har sett bra ut ända tills jag började plocka ut mina extensions. Eller de här. Fattar du hur jag ska få ut de här nu? Yeah. Full som ett aus. Så ska jag ta ut de här nu. Men jag har som sagt fått en hel sån Tupperware med hårmask och olja. Men alltså, ser du här? Min näsa är nere redan. It's on its way. Thank you. 44. Who had 44? Me. That's your cream. Nej, 45 hade jag. Då är det du snart. Vi är bara några stycken som behövde lite maxiluring innan vi går och lägger oss. Jag ska äta en maxiluring, sen nej, jag ska dra av mina proteser. Sen ska jag äta maxiluringen. Maxiluring. Och efter det ska jag duscha. Och sen ska jag göra. Och jävlar vad jag ska duscha alltså. Det ska bli så. Och du har linser i också, är du inte trött att göra ögonen? Sen har vi fått, och inte du sett det på ditt rum, vi har fått garnier. Men jag såg det precis när jag gick. Ja, jag såg det förut. Och jag har redan duschat. Ja men det ska av nu. Jag ska bara så jävla gott så jag ska nu duscha en gång till. Kan ni förstå hur mycket grejer jag har i den här? Jag ska duscha en gång till med dem så är det. Alltså du vet den här klänningen ser nasty. Jag har bara helt sprit över hela här liksom. Ja. Det går bra nu. Thank you guys. Ses imorgon. Lord have mercy. Jag ser ut som 7 spåra år. Jag tog ut mina nålar i bussen. Och därför så ser mitt hår ut så här. Annars hade det absolut inte sett ut så här. Jag har bara börjat ta ner det. Men nu ska jag viska, för vi är uppe på hotellrummet. Nu ska jag gå till mitt rum. Alltså jag har haft så jävla roligt. Nu ska jag försöka få ut det här håret. Och det ser ut som galet. Jag har alltså tagit ut typ 90 nålar. Det är kanske, jag vet inte, 200 kvar här i. Du vet, det är bara nålar överallt. Ska vi se om jag får ut de här jävla nålarna. Sen ska jag äta min max, eller kanske i omvänd ordning. Sen ska jag gå och sova. Hej allesammans, det har gått lite mer än en vecka. Det är onsdag 25 oktober när jag spelar in det här. Och jag vet inte exakt hur materialet såg ut precis innan vi stängde av vloggen. Men, jag kanske stänga av fläkten. Men som ni förstår så blev det ingen 2 dagars vlogg. Som jag från början, vi ska se här. Som jag från början hade tänkt. Och ni ser ju då att jag halkar runt, tänkte jag säga. Jag stopplar runt här hemma. Och varför då? Jo, för att mellan natten då, alltså på natten efter Nyx-eventet. Jag vill verkligen poängtera att jag inte var packad på något vis när jag ramlade. Men på natten efter eventet med Nyx så ramlade jag efter att jag hade tagit ut allt hår. Du vet, använt olja. Jag hållde på flera timmar. Gud, kolla hur jag ser ut. Hållit på i flera timmar och få ut det, klockan var typ 04 på natten. Då ramlar jag ut från badrummet som ni då såg, ut i hotellrummet.
liksom vände hela mitt ben fel. Ni ser, nu börjar ju allting läka eftersom det har gått lite mer än en vecka. Men jag har ju då blåmärken exakt överallt, på hela ryggen och på hela röven och mitt ben och så. Jag har ju inte kunnat gå på en hel vecka. Det är först idag som jag känner mig pigg nog typ att sminka mig lite. Jag har jobbat lite allmänt och kan stapla runt här hemma i hemmet. Och som sagt, jag vill verkligen poängtera det, att ni får inte tro att jag var på något sätt bara, hon ramlade på fyllan. Absolut inte. Jag önskar typ att jag kunde skylla på att jag var packad, men jag kan bara skylla på att jag är klantig. Och jag tror också, jag tycker det är svårt att avgöra, för det var ju lite traumatiskt på natten. Svårt att avgöra om jag var väldigt oljig eller så. Hur som helst så lyckades jag ta mig hem till Kalmar. Dagen efter så var jag på en liten brunchgrej nere i lobbyn med Garnier, som var supermysigt. Men jag mådde fruktansvärt, jag sov inte på hela natten. Jag mådde jättedåligt, hade jätteont, men ville ändå gå ner, du vet, och säga hej och så. Hur som helst då, jag mår helt okej nu. Det har varit en jävligt tuff vecka. Jag kommer att gå på rehab i minst en månad till med mitt knä då, som är den huvudsakliga boven. Jag har varit hos läkaren och jag har varit hos fysioterapeut och jag har varit så. Jag kommer gå som sagt på rehab typ några veckor till efter det kanske. Vi får se lite hur fort det blir bättre. Jag har också, hela mina tår går inte att böja och sådär. Aj, mina nya naglar. Fina va? Och så det har varit en jävligt traumatisk vecka. Men jag hoppas i alla fall, jag tänkte att jag i alla fall lägger upp den här vloggen, för jag tänkte att ni skulle tycka att det var kul. Och framförallt så vill jag ju vara med och berätta, såklart, att Matilda ska börja jobba för mig. När ni ser den här vloggen så pratar vi dagar tills Matilda börjar jobba för mig. Och jag är inte bara skittaggad på att äntligen igen efter 2,5 år få ha en kollega, för det är vad jag får, utan också få chansen att jobba med fantastiska Matilda. Sen kommer ni få se mycket mer framöver. Hon kommer vara mycket mer delaktig i mitt liv, även om hon givetvis kommer att vara baserad i El Stockholmo. Så jag ville bara förklara mig lite. Hoppas att ni i alla fall har gillat vloggen, även om den liksom inte blev riktigt som jag tänkte. Jag har ju liksom egentligen bara filmat halva mot vad jag hade tänkt 2 dagars då. Men jag hoppas i alla fall att ni har gillat vloggen och att ni trycker på prenumerationsknappen och stanna kvar här för mitt kaotiska liv. Så hoppas jag att vi syns igen snart. Okej, tack!